Jag valde systemvetarprogrammet för att jag fick reda på att det innehåller så mycket mer än bara system och att man ska liksom veta vad de gör, utan vi modellerar, vi programmerar, vi har fått jobba med olika företag, så det är så mycket mer än bara programmering och systemvetenskap i sig liksom. Utbildningen är uppbyggd på ett så sätt att man har ganska mycket samarbete. Det är grupparbeten i stort sett i varje kurs under alla år. När jag kom in i det här programmet så var det väldigt lätt att komma överens med alla tjejerna på programmet. Vi har liknande intressen och det var väldigt enkelt att hjälpa varandra med uppgifter inför seminarium. Så det är väldigt fin och gemenskap vi har tillsammans. Man behöver liksom inte gå teknik eller naturkunskap för att förstå sig på det vi läser. Och sen är det ju ingen matte heller, så att det är ju skönt. Jag vet faktiskt inte riktigt vad jag tänker att jag ska arbeta med. Inriktningen kommer antagligen vara kanske med cybersäkerhet eller som systemutvecklare eller system- och verksamhetsanalytiker. Så att man liksom analyserar systemen som finns istället. Något åt det hållet, men jag har inte riktigt bestämt mig.